Hej och välkomna ska ni vara till ett helt nytt avsnitt här på vår kanal. Nu fick han en 20 där, det var ju inte så trevligt. Hej på det, Bippit! Hej på det, Figgin! Hej på det, 20! 20? Hör du 20? 20, 20, namn, namn. Tjockis, sa jag inte, jag sa 20. Ja, close enough. 20, 20, namn, namn. Det här är 2018, då blir man kränkt för vad som helst. Ja, det blir man faktiskt. Se till att bli det också. Ja, jag ska göra det. Jag måste bli kränkt, gott folk. Gott folk, sluta kränk mig. Jag blir kränkt över att ni inte kränkt mig. Jävlar, vilka fina vapen det var. Jaha, det fick inte jag. Nej. Jag har fått en buske. När jag säger så som jag naturligtvis inte så. Du var alltså sarkastisk. Yeah. Ja. Nu snackar vi. Fiskarna snackar. Fiskarna snackar! Det här var ju totalt jävla värdelöst. Jajebula. Jag hör dig. Okay. Hittar du mig? Ja då. Sluta med det. Sluta med... Ja. Mm. Det lilla apekatt. Shotgun vill jag ju ha. Aj. Aj, aj. Var är du? Där är du, trapphård. Sluta med fis på mig! Nej. How about no? I would like to fart on you. Det säger jag. I would like to fart on you. Aj. Man måste ju tydligen träffa också om det här vapnet ska vara bra. Ja. Annars är det inte så bra. Varför träffar jag nu helt plötsligt? Jag vet inte. Ja, men hör! Jävla renhård. Jag får vara ren om jag vill. Ja, det får du faktiskt. Varför hoppar jag ner i vattnet? Varför hoppar jag ner i vattnet? Jag glider in. I mål. Igen. Mm. Where are you, mother trucker? Shut the fuck up. Shut up. Where are you, mother trucker? Åh gud, hur kunde jag inte? Hur kunde du inte träffa? För du är dålig. Wow, vad var det där? Det hade varit jävla drakjäveln som väste. Was it though? Nej, det var det inte. Vad är det du gör? Vad är det som du väser med, ditt lilla hål? Jag kastade bomber, okej? Okay? Jaha. Kastar du bomber? Vad är det? Helt hemskt dialekt. Vadå? Det låter så jävla gnälligt så det är helt sjukt. Vadå, är det från Örebro? Vad menar du? Fan, ska vi spela en fort? Vadå gnäll? Alltså, vad fan är det för fel på det här spelet? Är det här spelet också fel på? Sa du igår med? Men jag försöker fälla ut den. Ja, men det blir du drullig. Var tog du vägen, din lilla utfällning? Ja, avfällning. Gör det. Där är det jag. Hej, hej. Jag såg en liten snipper och jag tänkte ta. Fuck. Gimme. Ja, kula. Det hade jag faktiskt fått ont i alla fall. Ja, nu är det inte jag. Aj. Jag sköt precis en bil. Aj. Din jäkla biltratt. Sköt du den med automat? Ja. Sköt den manuellt. Käften fick jag. Figge, det är så roligt. Tack, jag vet. Figge? Ja, vad är det? Skärp dig. Jag löser kommentaren i förtid. Det gör du då. Ja, I know the future man. Are you the future man? I am the future man. Herregud. Herregud. Alltså, jag har hittat så jävla illa grejer då. Ja, det har inte jag. Nej. Vart är du då? Skit i det, ja.
Skit i det. Ja. Vart är du då? Jag bygger då. Du bygger var? Jag ser ingen jävla bygge. Jag byggde. Ja, du byggde där. Jaha, men fortsätt med då. Varför hittar jag inga, sniper? Jag vet inte. Varför hittar jag ingen sniper? Kanske inte förtjänar en sniper idag. Hörru. Jag äter en pepparkaka som är snäll. Jag vet inte vart du är. Men jag är alltså, lugn. Ja, fan, jag bygger ju på hela området här. Jag ser inte ett jävla skit. Nej. Jag är längst bort i stan i alla fall. Längst bort i Paradise. Längst bort i stan, vart ligger det här? Längst bort i stan. Kalan, kalan. Ursäkta? Du hörde vad jag sa. Kan jag sätta in längst den så här? Bort i stan. Det finns ju ingenstans som är vart är längst bort, menar du? Längst bort i stan. Okej. Okay. Är bort i stan. Längst bort i stan. Det är fula bygget. Ja. Ursäkta. Här borta. Ska jag behöva bygga upp för att du ska förstå? Ditt as, du visste vart det var. Deception, yo. Alltså, hur kan jag inte träffa på det avståndet, kula? Kul jul. Aj, aj. Men varför siktar jag inte på dig? Jag vet inte. Hur kan du... Jag försöker verkligen döda dig med shotgun på det avståndet. Det går inte så där bra. Eller det går så där bra med det. Det går ganska bra. Jag fick ganska ont faktiskt när jag satt där och bara tog emot den. Ja, det gjorde du faktiskt. Du satt och tog emot. Jävla huvudet. Rätt i huvudet. Vippet, jag tar dig där i huvudet! Jasså! Jag fick den i huvudet! Sluta skratta. Inte roligt, det är ganska allvarligt. Ja. Ja, där är du. Okej. Ja! Jag vill ha ett sniper också, alltså. Asså. En sniper. Nej, nej. Undrar om den kommer bli fullar. Jag vill bli fullar snabbt. Jasså. Så. Fattar du eller? Oh, jag hör dig. Nu kommer jag. Gör du. I'm coming for you, boy. Boy. Men varför? Det är ett sjukt ändå. Vi har letat igenom hela stan och vi har hittat en sniper. Det är lite märkligt, är inte det? Kan jag tycka. Inte ens nej. Jag har en till sniper, men någon ser mig. Ja, men det vill jag inte ha. Det vill jag inte ens ha faktiskt. Sluta med det. Din lille bäver har hojt. Ja. Ja. Men. Oj, hur träffar jag där? Det är lite oklart. Fortnite. Aj. Sista måste ha gjort ont ändå. Ja, det gjorde ont faktiskt. Ja, bra. Det är det jag lever för. Idiot. Vad är meningen med ditt liv? Ja, att få ska få ont i Fortnite. Jag kom precis på en sak. Vadå? Du har ingen vips på det. Vadå? Menar du? Nej, vart är du någonstans? Ja, typ där du dödade mig ish. Eller ja, du har ju inte dödat mig men. Jag hoppas det är rätt hus för annars blir det väldigt tråkigt för dig. Aj, aj. Jag vet inte vart du är faktiskt. Men ska jag ser det inte. Var där är du? Du är så jävla dålig. Eller du är så obra med det. Vart är du någonstans? Där. Jaha. Ja. God morgon. Hur kommer det sig att jag inte hittar någon sniper? Det finns massa snipers. Jag hittar en, två. Du hittar två varav en är semi. Ja, är det något fel med det eller? Ja, lite smått faktiskt. Mm. Jävlar. Jävlar den uppe. Det kommer en krisvippigt lådöppning här snart. Nej. Det är mina lådor. Sluta ge fan av dem.
Nej, nu har du inget bättre för dig. Nej, inte just nu. Ah. Det är så jävla illa. Det där är så jävla illa, Viggen. Vad? Tror jag är helt döv eller va? Att jag, alltså det här spelet är ju så jävla värdelöst. Ja, jag kan hålla med. Där träffar jag, men inte när jag siktar på det. Helt sinnessjukt är det, vad det är. Jävlar. Jag tycker det här laddar om så sjukt långsamt det här vapnet. Alltså, Whippet! Det är så jävla illa! Whippet! Det är så jävla illa, Whippet! Vet du varför? Nej, berätta, Björne. Därför jag, när jag skjuter på dig så träffar jag inte. När jag bara skjuter random så träffar jag. För det är jävla spelets jävla siktesjävel. Jag tror att du... Godfolk! Din försökt att fick en svär. Han brukar inte göra det. Det är bara idag. Nej. Det har hänt konstigt. Ja, unboxing med figgen här. Varsågod. Rätt hårt. Det är det. Ja, ja. Kan man bara en 20 tag? Vad sa du? Ingenting. Vart är han? Den är redan plockad, ser du. Jag har den. Nej! Hur kan jag inte fälla ut den där? Ja, hur kan jag inte träffa den när du håller på och håller på? Jag har det rätt i siktet nu! Ja. Inte ett jävla skott träffar. Så jävla ologiskt! Orimligt! Det är så logiskt, alla fattar utom du. Det här är ju sinnessjukt. Men tappa någonting i dig. Vad är det du skjuter med? Fucking jävla Scar. Vad vill du träffa då? Du får träffa då. Men det är ju så jävla äpplesikt i det här spelet. Fan! Du får träffa då. Jag blir ledsen på riktigt. Jag hör dig. Alla hör faktiskt hur du låter. Det är inte ofta jag whinar, men... Men, när han whinar... Det är min tur nu. Vinden har vänt. Hörru! Hörru! Jag hör dig alltså! Gör det, ja. Var det gött att pilla på lådan? Idiot. Vad? Jag säger bara vad jag ser. Det gör du, ja. Ja, Whippet, varför sitter du där i tornen? Vart är du då? Skit i där då. Ska jag. Ska du komma till Skåra? Träffa mig och Bert. Figgen! Vad är problemet? Vad fan, hur långt bort får man vara? Nu kommer jag att träffa dig där. Vad långsamt det går. Vad långsamt det går. Där får jag en jävla träffjävel. Fläsk. Där träffar ju du mig självklart, Bosse Greta. Kan du sluta? Inget roligt. Är det du som fick hus här? Nej, det är det inte. Varför är du där borta när vi ska kriga? Här borta. För att det är unboxing med Chris Wittgen. Det är det. Tackar. Det är ju här. Vipsar, vipsar, vipsar. Nani, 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 nani. Alltså, vissa får liggsår, jag får just nu vipsår. Villa fläskkotlets helvete. Jag är så upprörd över siktet här så att jag har ingen aning. Nej. Din lilla kaskadbulle. Hoppas det var något bra. Nej, det var det faktiskt inte. Det var en Silent Scar. I och för sig. Fan, det vill jag ju inte ha. Mm-hmm. Din lilla bulle, Whippet. Jag hörde dig dock. Hur är det? Figgen, är du där uppe igen nu, din lille griseknå? Ja, det här är jag faktiskt. Det här är ju liksom min vanliga point. Hopp! Hörra, inte skjuta på mig! Woohoo!
Vad gör du ens? Nej, men jag börjar lacka lite på det här spelet. Du vet, oavsett om jag tappar, håller in eller fan och så helvete. Pappa? Så, ja, men du vet, man tut på vapnet. Jaha, tappar. Ja, jag så pappa. Känner jag mig tappad. Ja. Pappa. Oavsett om jag pappar på vapnet. Lite. Ja, det är lite konstigt. Ja. Var? Var? Jag kan inte tappa vapnet. Måste de verkligen lägga in det här med slow parachuting i Fortnite? Eller nej, men i Playground. I Fortnite, bra där, Fredrik. Ha? Ja, jag vet ju vart du är. Gamla byggkalas. Aj, jag vet inte alls vart. Vart är du? Jag trodde jag visste vart du var. Ja. Verkligt det där när man tror en sak och så blir det inte så. Nej, det är som valresultat. Ja. Nu trodde jag var hit, man tänkte skjuta kokosnötter i huvudet på det. Skjuta kokosnötter? Ja, men om man skjuter på palmen så ramlar ner i huvudet. Aha. Is that a thing? Yes. Oopsie. Det var nästan tur att jag missade min jävla rampbygge där. Ja, jag var annars nästan. Annars hade du träffat, tror jag. Aj! Men det här spelet! Det är Fortnite heter det, ja. Ja. Gör mig lite lätt. Alltså, det brukar inte göra för att generellt sett så siktar jag som en jävla kråka. Ja, nej fan. Men nu när jag skada. Ser att du är i mitt jävla sikte. Ja. Ja, och du tar ingen skada. Och ja. Gör du det så här, skjuter jag dig i benet. Ja. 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 Tror jag blir lycklig av det här, Whippy? Tror du det jag vill ha ut av livet? Sällan du blir lycklig faktiskt, jag vet inte varför. Jag är väl oftast lycklig. Är det så? Ja, jag är en ganska positiv människa. Är det så? Is that so? Aj, aj, aj. Lilla bäver. Så kommer du med en lilla jävla äckliga AK. Oh. Helvetes hål. Vilken vad du svär! Jag får inte titta på dig mer! Äsch, äsch! Kysch! Kyss mig på kinden! Där träffar jag! Ja, när jag skjuter lite random! Ja! Så jävla bra det här! Ja då. Fan, hur kan det här vara världens största spel just nu? Jag fattar inte! Du är så jävla gammal! Ja. Hörru. Hörru. Ballongjävel, dö. Ja, det var inte så att jag kallade dig ballongjävel. Jag sköt faktiskt på en ballong. Ja, inte så tjock. Fan, är det jävla LAN i rum här? Fanatic sitter där och arbetar. Pusemusen. Puseknoa. Nani, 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 na. Jag är så jävla trött på det här spelet. Äh. Det fanns en tid i mitt liv jag kunde sikta, men då var jag 20. Sen har det bara gått ut för. Är det så? Ja, så är det faktiskt. Weird. Jag har aldrig kunnat sikta. Där uppe är unboxing the whippet. Jasså? Ja. Yeah. It's up there. Somewhere. Oh, jag byggde in mig själv. Harry Potter! Vadå Harry Potter? Figgen? Figgen. Lilla smutsiga julren. Kom hit, Rudolf. Så ska jag skjuta dig. Fan, så... Alltså... Figgen har tappat det! Ja, men det finns inte så mycket mer att tappa. Helvetes speltratt. Kan du sluta förstöra mitt bygge nu? Oj. Mm, exakt. Men du. Ja, hör du, jag försöker heala här! Ja, så är det. Jag ser det. Ta en 20 steg istället då. Jag gör det du. 10, 9, 8, 7, 6, 5... 3, 2, 1. Haha! Fan också! Din lille kartoffel. Talas. Nej, just ja. Det var det här, ja. Men ditt lilla bäverhål. Oj, bävergäll. Bävergällen. Har du lust att berätta för folk vad bävergäll är? Jag vet också inte. Nej, det...
Va? Det är en vätska som kommer från analkörteln och sånt där. Va? Ja. Det är helt sjukt. Ja. Vill du inte googla det där faktiskt? Alltså, spelet. Jag hatar dig. jag hatar inte Whippet. Jag hatar det här spelet. Du hatar mig. Sista killen nu. När jag har 30 HP. Du är så jävla mysig. Jag skojar, Figgen. Du ska få en bättre chans än sista killen så. Är du där eller där? Där är det. Oh, shit! Vad gör du? Jag ramlar. Icing, bajsing, lille vipp. Jag får inte magen. Okej, okay. Nu kör vi ner räkningen igen då. 10, 9, 8, 7, va? 6, 5, 4, 3, 2, fan, har du hittat en ett. Till? Jadå. Why though? Hur fan hittar du alla de där? Because I can, mother trucker! Gud, hjälp mig. Nej. There's no God here! I know. Det är bara någonting man säger, Figgen. I don't care. You don't care? Carrot. Jag vet faktiskt inte vart du var. Okej. Okay. Nej, det vet inte jag heller. Eller du var nere från någonstans, men... Som vanligt. Nej, jag har faktiskt uppe ett av dina torn. Nej. Jo, det var... I think not. Det är mitt på oss. Weird. Du har ändå hittat en sniper, har inte jag gjort. Nej, men det hjälper det av mig. Nej. Jaha, vart bor du? Försöka skruva in skottet, det går inte. Du körde en wanted där. Hörru, kan du bygga? Eller? Kan du bygga? Kan du, whip it? Kan du bygga? Det jag blir på. Bygg! Du har ju säkert pushat mig nu. Hmm. Och så kommer du upp i rumpan på mig. Det är nog något som jag aldrig... Nej, det hade du faktiskt inte gjort. Det var lite oväntat, om jag tycker. Kan man tycka. Jo, dina små jävla pyramider. Nu är det mumi igen i både slott och koja över hela landet. Där har en koll till Norge. Mumie? Ja, mumien. Du och dina pyramider. Det var roligt! Fan dig och din mosters man! Oj då. Hårda ord. Alltså fan! Trött jag blir på det. Så är du nöjd nu? Nej. Gott folk! Glöm inte att lämna en fet tumme upp! Så ses vi imorgon i något helt... annat. Vad är det du gör nu då? Vad gör jag nu? Avsluta det här jädra skiten. Jajamän. Fan vad jag håller på att gråta snart. Alltså det är så jävligt det här spelet. Ja. Du är så gubbe, Figge. Du är gubbe. Du är gubbe. Vi ses imorgon, folk. Ha det bra. Hej då.